Ja, hallå! Idag är det härligt väder här. Vi är i skidbacken och ska åka lite skidor här. Men Gud, han är en god Gud. Han är alltid med i alla lägen, så man behöver inte frukta. Utan han är med och beskyddar en. Jag tänkte på det här nu i fallet, att i Matteus 13 så står det så här om att såningsmannen som sådde lite grann, och vet han sådde lite på vägen så här, då kom fåglarna och åt upp det, och så sådde han lite bland tisslarna, men tisslarna kvävde det, och sen sådde han lite där det var dålig jord, och då växte det fort, men sen så kom solen och brände det här så grödan den dog. Men om man sår i den goda jorden, då talar Bibeln om att man kan få 30-falt, 60-falt och 100-falt. Så vet, nu när vi ska ta upp för eftermiddagens kollekt här, offer, så sår vi i den goda jorden. Så ger Gud välsignelse till er. Varför? Vissa får det omedelbart, välsignelsen, och vissa tar det lite längre tid. Men Gud, han är god, och alla gåvor kommer från honom. Alla goda gåvor kommer från honom. Så nu tar vi upp eftermiddagens kollekt. Gud välsigne er.